mycket djur, man får säga. Det är så här. Vi kan ju börja med att ta ut djur. Får de först. Det tror jag blir så jävla rädd när jag rycker upp där. Hej! Går du ut då? Er från soffan, vecka 3 typ. Jag försöker prata lite tyst för att Selma ligger och sover där borta i hörnet. Hon är så jäkla trött idag. Och det är väl jag med i och för sig. Vi har nyss sovit tillsammans i typ en timme och jag vaknar och hon sover vidare. Jag tänkte i alla fall, ursäkta, att jag ska testa mig på en ny vloggvecka. Och som ni vet, jag har ju brutit min fot, opererats för andra gången, ligger med gips, kan inte ta mig runt alls knappt, speciellt inte ute, så jag är typ fast i huset i typ, vad blir det, 5,5 vecka till eller något sånt där. Ja, så är det. Jag kan inte göra någonting åt det än och försöka bara vara, ja, vad ska man göra? Oskar är och ringer ett samtal. Jag tror att han håller på att prata just nu. Han pratade med Dustin Holm för att vi köpte en drönare. Eller företaget köpte en drönare av dem för typ, alltså nu var det så himla länge sedan, typ ett halvår sedan kanske. Om inte mer till och med. Och den gick sönder typ direkt på grund av att det inte gick att göra en uppdatering på den. Alltså vi försökte göra en uppdatering som den rekommenderade och det funkar inte att uppdatera. Och efter det så har det inte gått att starta den överhuvudtaget. Och vi har kontaktat dem gång på gång på gång. Alltså det börjar med mailkontakt flera gånger. Och sen har vi haft telefonkontakt och Oskar har pratat med dem. Först pratade han med någon person på Dustin Homes och sa att de skulle skicka returlappar. Så att vi skulle kunna skicka den till dem så att de kan skicka vidare den till tillverkaren så att den kan lagas. Och efter det, vi fick inga lappar. Så han hörde av sig till dem ännu en gång. Och de sa att, åh jaha, konstigt, vi skickar dem igen. Och det var typ 2 månader sedan nu. Jag börjar bli så jävla trött. Alltså, här köper man en drönare för typ 13 000. Tydligen så finns det inga garantier. Och vi kommer få betala själva det som har gått sönder. Men vi kan inte skicka in den. Alltså, vi får ingen hjälp. Alltså, vi kommer liksom inte vidare. Så att, jag vill så gärna bara filma drönarvideos. Just nu så kan jag ju inte ens ta mig ut och filma mina såna här mysiga små snuttar som jag alltid brukar göra i mina videos. Så de här videorna kommer förmodligen se lite annorlunda ut mot vad de brukar göra.
Oskar har inte direkt det där bildseendet, så jag kan inte skicka ut han och göra det heller. Men hade jag haft en drönare så hade jag i alla fall kunnat typ suttit i ett fönster och kört runt lite grann och filmat liksom. För att de drönarbilderna som jag haft i mina senaste videor, antingen har det varit gamla drönarvideos. Just nu så kan jag inte ta gamla eftersom jag köpte den i somras och nu är det vinter. Drönarvideorna jag har med snö, kanske det här är jättetråkig information, men de drönarvideorna jag har som jag har haft i mina senaste videos här, de är det Oskars syster och sambo som har spelat in och delat med sig av till oss för att vi ska ha någonting i videosarna. Jag fick precis ett sms också från kvinnosjukvårdens ultraljudsmottagning att jag ska vara där imorgon och göra ultraljud. Så det blir spännande, så att ni får väl hänga med på det också. Nu ska jag ta och käka min mandarin här. Idag är det sista sprutan. Alltså för mig som är spruträdd så har det varit tufft. Fy alltså. Så himla skönt att det förmodligen är sista nu för den här gången. Massa nytvättade kläder och där ute är det fullt med tvätt. Nu är vi på väg och ska på ultraljud. Jag ska bara försöka få på mig alla grejer. Oskar är och har lämnat Selma hos Oskars farmor som bor granne med oss. Så hon ska få vara lite barnvakt. Jag ska försöka få på mig alla mina kläder och ta mig ut till bilen. Och kolla, Oskar har köpt dobbar till mig. Till mina kängor. Jag kan ju bara ha en känga på mig också. Vi är inne på ultraljud. Det ser ut som en fålog. Vi är inne på ultraljud nu, men det är så svårt att se bebisen för att den ligger så fel tydligen. Så nu måste jag röra på mig utan att jag kan gå. Men annars ska de göra vaginalt och det vill jag inte göra. Nu har jag inte ultraljud. Vi ser på pappos hus. Vad ska jag göra då? Ja, men kör hårt bara. Mary runt lite innan. Mm. Var tog han vägen? Och det är pappa! Där var han! Oj! Hon tycker att titta över kudden. Jag pratade precis med Oskars syster Moa. Och hennes sambo ska komma hit imorgon och filma till oss. Så att vi får en liten mysigt intro till den här videon. Och emellan dagarna i den här videon. Men vi var ju som sagt på ultraljud idag. Så att de skulle då datera graviditeten, om man säger, ta reda på hur långt gången den är, eftersom att inte vi har haft så mycket koll. Och i min senaste video så berättade jag att jag trodde att vi var i vecka 13 någonting. Och det var ganska så rätt gissat faktiskt, eller av min barnmorska då. Det var i vecka 12 plus 5 dagar, 5-6 dagar ungefär, så nästan 13 veckor. Har det gått och det såg bra ut och hjärtat slog, så att det är en levande bebis i magen. Och det var liksom,
Ja. Det som jag är mest rädd över det är att det ska vara någonting som är liksom fel. Alltså att det har påverkats någonting av det här som jag har gått igenom just nu. Men det kan man ju såklart inte se så här tidigt. Men det är en bebis i magen, Selma. Du ska få ditt syskon. Och just det. Nu när vi fick en ny tid, alltså på hur långt gånget det var, så fick vi också ett nytt beräknat datum. Och det nya beräknade datumet är den 23 augusti. Selma är född den 21 augusti förra året. 2 dagar efter Selmas födelsedag. Sen vet man ju aldrig. Det kan ju komma före och efter och... Jaha, det var Oskar som kom. Det var pappa som kom. Han har varit ute och hämtat ved. Jag tänkte bara, vem är det som kommer nu? Det är inte direkt så att jag kan springa till dörren och kolla heller. Ja. Så det blir precis 1 år mellan de här två. Är det kul det? Ja. Vi fick en bild också. Så här ser den ut. Ser du Selma? Det kommer vara ditt lilla syskon. Det är ju så himla tidigt än så länge. Så att man kan inte ta reda på vilket kön det är än. Men den här gången tror faktiskt jag att vi inte kommer ta reda på det. Jag vill liksom spara på det tills liksom den kommer ut. Vilken känsla ändå. Alltså nu var det så här, när Selma kom ut, jag bara... Är en tjej? Alltså man var ändå inte helt 100% säker. Det var bara så här. Hon bara, de bara la upp den på mitt bröst så här, inlindad i typ en handduk så här. Och jag bara, sa till Oskar, jag bara, var det en tjej? Så att, den här gången tror jag faktiskt inte att vi vill veta det innan. Och då, eftersom att det verkar se bra ut, så kommer vi köra igång en gravid vecka för vecka serie på min kanal. Så förhoppningsvis kommer jag kunna lägga upp en video varje vecka. Under hela graviditeten, där vi kommer prata om hur jag mår, hur det går, visa magen, göra hemma graviditetstest och allt sånt där som vi gjorde sist som var så himla kul. Det kommer bli super, hörni. Det kommer bli super. Nu känns det liksom mer verkligt. Så här var det sist, alltså förra graviditeten också. Alltså innan jag fick gå på första ultraljudet så kunde jag inte riktigt förstå det. Men nu när vi var där och man ser liksom fostret, eller vad man ska säga, liksom sparkar och rör sig där inne och liksom skuttar runt typ. Och jag såg hjärtat slå liksom. Det är så häftigt. Så himla häftigt verkligen. God morgon på er! Gud, jag måste nog sätta mig ner när jag tappar balansen här och bryter till ben i kroppen. Så, nu är jag på säker mark. Soffan. Det är allhjärtans dag idag. Den har inte börjat som den brukar. Jag brukar alltid, alltså varenda allhjärtans dag som jag har varit tillsammans med Oskar, så jag har gett en frukost på sängen. För att det är alltid jag som vaknar först, går upp först och gillar att överraska han med det. Men det kunde jag inte göra idag. Det är inte så himla lätt att smyga iväg på kryckor heller, faktiskt. Just nu så är Oskar ute och fixar lite grann. Och Oskars systers sambo Karl är här och filmar lite så här översiktsbilder till oss. Och ska fixa det här introt som ni redan har sett i början på den här videon. Och jag är Selma här inne. Jag ska i alla fall försöka ta en dusch ikväll. Och att ta en dusch för mig nu, det är verkligen så här, jag måste planera det. För jag måste veta att Oskar inte ska iväg på någon träning inom den närmaste tiden liksom. Och att han kan ta hand om Selma då, och att ja, det tar tid att duscha. Han måste ju liksom hjälpa mig att typ så här plasta in mitt ben så att inte det blir blött i duschen. Och Oskar har byggt en sån här liten
planka som man kan lägga över badkaret, för vi har ju ingen dusch. I vanliga fall så brukar jag alltid sitta i badkaret och typ så här halvduschbada typ de gångerna jag duschar. Men det kan jag inte göra nu. Så jag får liksom så här sitta på badkarskanten och duscha, och jag har inte haft i inpackning i mitt hår på 3 veckor. Det är så jäkla torrt och trassligt och jag känner mig bara så här. Jag kan inte duscha lika ofta som jag brukar. Jag har torrt hår. Jag kan inte ha mina vanliga kläder. Idag har jag faktiskt satt på mig. Jag klippte sönder ett par strumpbyxor. Så att jag kunde ha det idag. Men annars har jag liksom haft mjukisbyxor i typ 3 veckor. Oskar är ute och fixar lite grejer fortfarande. Och varit in till Sunne och ska handla en ny värmelampa till djuren till exempel. Hörru, tog ut min telefon, är vattentät, slemtålig. Jag är så jäkla hungrig. Alltså, hade jag varit ensam så hade jag kunnat tagit mig in i köket och börja gjort mat liksom. Men jag kan liksom inte få med mig Selma in i köket, så det blir lite svårt. Vi har Linas matkasse, alltså räddarna i nöden. Det kunde liksom inte passa bättre att ha det den här veckan nu, känner jag. Jag är trött och jag är... brutet ben liksom. Det är så himla bra. Jag tror att vi ska göra en potatis- och purjolökssoppa med fetaost. Strössel. Eller? Vad heter den? Så himla hungrig. Och det värsta är när jag blir så här hungrig. Alltså... Till slut så börjar jag må illa och sen är jag inte sugen på någonting. Så jag måste verkligen så passa på att äta när jag fortfarande känner så här, alltså gärna innan jag känner mig hungrig, när det har gått liksom några timmar. Bara ta någon frukt eller någon macka eller fil eller någonting. Men sen, nu känner jag att illamåendet liksom börjar komma mer och mer och mer, och då är det typ kört. Jag fick precis veta att Oskar måste vara kvar inne i Sunne och vänta där minst 25 minuter till på att posten ska öppnas. Han kan hämta ut ett paket och sen tar det typ 20 minuter hem. Så att jag måste börja göra mat. Så det här blir verkligen ett test för oss, Selma. Jag lyckades få in henne i köket i alla fall. Först fick jag så här locka henne till halltröskeln. Och sen när hon kom dit så drog jag henne över den. Och sen fick jag liksom putta henne igenom hela hallen. Och sen dra henne över tröskeln. Och sen in i kökssalen där. Och sen... drar jag över tröskeln. Och inte nog med det så höll jag på att kissa ner mig samtidigt. Men nu är vi här inne i alla fall. Nu får vi se hur länge du är nöjd här inne. För nu ska jag laga mat. Yes. Och försöka få ut mat ur kylen. Inte heller det lättaste. Försöka underhålla dig samtidigt, Selma. Du, det är inte det lättaste. Okej. Gud, jag behöver verkligen. Så känner jag. Som jag sa, jag har ett samarbete med Linas matkasse och är så glad över det. Jag tror att de flesta utav er vet vad en matkasse är vid det här laget. Jag har samarbetat med dem flera gånger. Jag älskar konceptet, jag älskar Linas matkasse, jag älskar maten som de har i. Kan verkligen rekommendera det. Och det passar ju sig så jäkla bra nu när jag knappt kan röra mig och vi har Selma och Oskar får göra allt. Att maten kommer hem till oss bara. Vi behöver inte tänka på att handla, det är bara att laga. Vi behöver inte tänka på vad vi ska äta, det är bara att laga. Så här är veckans 4 recept. Vi har valt de här recepten själv, eller de här måltiderna. Det här är någonting som heter Linas välj självkasse, vilket betyder att man själv får välja vilka måltider man vill ha under veckan. Och idag så har jag valt måltiden, jag och Oskar har valt några stycken var. Och idag ska vi göra potatis- och purjolökssoppa med fetaostströssel. Det heter strössel alltså. Det låter så himla gott. Fancy. Och man får se ciabattabröd till. Alltså, jag är så sugen på bröd. Gott. Oj. Shit. 3 gurkor ska vi äta de kommande dagarna. Mycket grönsaker den här veckan, det är bra.
Och självklart så har ju vi ett erbjudande till er som varje gång. Och erbjudandet hittar ni på någon av länkarna som finns i beskrivningen. Det finns en för återkommande kunder, en för nya kunder. Så ni klickar in på den som passar er. Och sen använder ni koden TACKTORSGARDEN som sitter ihop. Och då får ni prova på Linas Linas välj självkasse till ett prova på pris för 499 kronor. Och i vanliga fall kostar den här 859 kronor. Och dessutom så får ni som sist också en skärbräda på köpet. Från Scandinavian Design Factory. Ja, på köpet som sagt. Nu ska vi se om jag klarar av det här. Det här blir verkligen en ett test för mig. Som är halvt handikappad. Och Selma bara skrattar åt mig och tycker att jag undrar vem jag pratar med. När man har ställt upp kameran på en kastrull. Hon tror nog att jag pratar med den. Okej, nu ska vi se vad det är vi behöver. Bakpotatisar. Fetaost också. Ja, vi hörs om ett tag hörni. För att nu ska jag hoppa iväg på kryckorna här. Så att, ja. Och nu ska ugnen på. För att jag ska värma ciabattabröd. Och Selma är jätteintresserad av ugnen. Så nu ska jag laga mat. Och försöka hålla Selma borta från ugnen. Samtidigt som att jag underhåller Selma. Alltså jag är så glad över att jag har Oscar i vanliga fall. Skärbräda kunde jag ha tagit när jag ändå var borta. Klappar du på mamma? Nu har ju Selma lärt sig att öppna lådorna också. Så det är en livsfara här. Whoops! Akta fingrarna nu! Akta fingrarna! Och du också, Doris. Wow! Maten är klar. Puh, alltså det ser så gott ut. Den här blandningen med sugar snaps, tomat, fetaost och basilika. Eller var det persilja var det? Den är så sjukt god. Alltså jag har typ ätit mig mätt på den innan maten var klar. Och sen är det ciabatta till. Och ska komma hem med blommor och choklad. Mm. Kolla vad gott och lyxigt det ser ut. Liten... Alla har ätit om middag. Hej, vi smakar på den här grejen då. Det behövs lite mer salt. Jag bara... Saltar jag ens maten? Jag tror jag glömde att ha i salt och peppar. Var det gott? Ja, det var gott. Ta lite mer salt bara. Han har skitgott att ha fetaost på soppan tycker jag. Jag älskar ju fetaost, det är kanske inte du men... Ja, jag gillar fetaost. Gott. Det var gott. Fan vad hungrig jag var. Annorlunda att ha såna här sugar snaps på soppan. De var ju rätt goda. Mm. Jag ska försöka ta en dusch nu. Tänk att... Man måste planera för att ta en dusch. Och den där jäkla tröskeln in till badrummet, alltså den skrämmer mig varenda morgon, varenda kväll, varenda dusch. Alltså den är typ så här hög och jag är så rädd att jag ska hoppa upp och bara ramla fram längs, typ tappa balansen. Jag kan ju hoppa så högt, men jag är rädd att jag ska tappa liksom balansen när jag väl hoppar upp typ. För det finns liksom ingenting att ta emot sig förutom ett badkar rakt fram liksom. Den här tröskeln alltså. Tur att den är bred så man kan hoppa upp och ställa sig på den och sen hoppa ner så att det inte var så att man får lov att hoppa liksom över alltihopa typ. Eftersom att vi bara har ett badkar inne i vårt badrum och ingen dusch så blir det väldigt svårt för mig. Så Oskar har byggt en planka till mig. Alltså han har inte bara lagt en planka här utan han har byggt liksom kanter som går ner över kanten här så att den inte kan liksom ramla ner om man säger så. Så himla snäll. Så den får jag sitta på när jag duschar och så får jag ett ben utanför badkaret och ett ben i badkaret.
Så jag har det gipsade benet utanför, men det måste jag plasta in nu. Efter att jag fått ta mig av mig alla kläderna. Ja. Ni har duschat, fönat håret, plattat håret, för annars ser jag ut som en... Jag ser ut som ett lejon om jag lägger mig med blött hår. Och det är så svårt och trassligt att reda ut på morgonen. Så att det är alltid skönt att fixa det på kvällen. Så slipper man göra det imorgon bitti. Klockan är 10:15. Och Selma är så himla pigg hon. Vad är vi som är trötta? Det ser ut som en liten tjuv. Är du en liten tjuv? Ja, det är det faktiskt. Du snor alla mina grejer. Jag är så himla törstig. Alltså, ett problem just nu, det är att jag är så sjukt törstig på kvällarna. Alltså, jag kan lätt hälla i mig en sån här flaska bara liksom ett svep typ. Men gör jag det, då måste jag upp och kissa på natten. Och alltid när jag vaknar, alltså det spelar ingen roll om det är på natten eller om det är på morgonen, så är jag så snurrig i huvudet. Och jag kan liksom inte hoppa iväg på kryckor och hoppa över den där tröskeln där utan att jag typ ramlar. Så att jag kan inte dricka så mycket. Då måste jag upp och kissa. Jag måste helt enkelt börja dricka mer under dagarna. Ta in tungan. In med tungan. Mums. Mera. Ta mer. Vi får gäster hit imorgon. Min bästa vän och hennes sambo. Så... jag och Maria kommer hemma här imorgon och de killarna ska åka iväg. Han är här och jobbar lite grann i Värmland och Oskar ska åka iväg med på det. Så att vi ska upp i tid tänkte vi. Imorgon och fixa ordning lite grann. Och så ska vi kolla på någonting i OS som var 8:00 imorgon. Jag har glömt vad det är. Det kan ha varit hockey. Oskar är ute och nattar djuren och ger dem hö för natten och kollar så vattnet inte har frusit och sätter in en ny värmelampa till dem som han köpte idag. Jag saknar dem där ute i ladan och i hagen. Men Selma, spyr du ner min telefon nu? Vad gör du? Tack för att ni tittade. Vi ses igen imorgon. I'm falling, don't know what it is you do to me, yeah, where you go, I follow, let's go out and dance the night away, going like one, two, three. Jag sitter och kollar på OS, på både hockey och skidor och öppnar massa, vi har fått så jäkla mycket post nu de här senaste 2 veckorna, som jag bara har lagt på bordet, annars brukar jag öppna posten direkt jag får den. Sorterar. Privat, företag, kasta. Vad är klockan egentligen? Klockan är 12 nu. Och jag är redan helt slut för idag. Jag har, nu kommer det inte låta som att jag har gjort speciellt mycket. Men jag har städat toaletten nere. Jag har städat köket och diskat och plockat ordning. Fixat det med räkningar och nu kommer Maria och Erik. Och jag hade tänkt att jag skulle sätta mig ner nu och redigera en video som måste in idag på kontroll. Hallå! Hej! Hej! Här! Hallå! Hallå! Här kommer jag! Marias matkasse! Jag lagar massa matlådor till dig! Va? Titta! Marias matkasse här står och finns i! Nej! Här är matlådor och så är allt som ska vara till! Var det därför du frågade vad jag gillar för mat förra veckan? Det var så jävla svårt. Du bara, jag tycker inte om någonting. Potatis. Nej, vi får se. Fan vad gulligt. Vi får se. Nej. Men gud. Kolla, jag har en Marias matkasse.
semester så du ska slippa laga mat. Jag har lagat 5 olika maträtter till er som ni har, så jag har köpt allting som ska vara till. Så då kan ni bara ta fram det frysen. Men sluta. Så då kan ni bara ta fram det frysen. På varje låda. Nu står det så här, förstår ni. Så här, saker på. Hej, jag är en indisk gryta med halloumi. Vad står du med? Jag är inte jättegod för den var det var på att gilla. Vad står där? Smakade Jag smakade lite annorlunda, men ät med någon bröd, ris och mango chutney, då blir jag nog god. Den är till 2 personer. Så finns det 2 sådana. Så finns det... Hallå, jag är en laxsåsmums. Räcker åt 2 personer. Ät mig med färskpasta, vitlök, spagetter och sallad. Marias favo av lådorna. PS, ripa med en sån. Ja, och då var det så här. Då är det så här, det står så PS, ripa med en sån. Då finns det parmesan. Åh. Oh. Och sen finns det vitlöksbröd. Och ris och pasta. Det är det bästa jag har fått någonsin. Jag är så hungrig. Vad var det? Vem brukar man säga? Vad var det som kom? Det är min gudmor. Hej, pupa. Gosi, gosi, gosi. Gosi, gosi, gosi. Jag var det. Det var så jävla gott, ja. Det är den tårta till frukost. Vad vill du ha någonting att äta? Ska vi äta lite pastarester, eller? Ja. Det är lätt att tina. Vi kanske kan äta något bröd också. Inte blogga när hon vill bara ha kameran. Vad ska vi göra dig då? Vi ska göra dig någonting annat. Den här! Titta! Vad var det? Maria och Erik åkte nyss. Jag och Selma har bara myst i soffan. Vi har tittat på lite tv och så. Oh, snart kommer faktiskt min mamma och pappa hit också. Och ska vara här. Idag är det ju i fredag idag. Och de kommer vara här till på måndag, tror jag. För att på måndag så ska jag ska åka och ta bort gipset. Jag ska få nytt gips typ. Och ta bort de här stygnen som är kvar på ena sidan. Och samtidigt som jag ska vara där så ska jag Selma till BVC. Så jag tror att min mamma ska följa med mig till sjukhuset i Karlstad. Ja, så att Oskar kan åka till BVC i princip. Så att jag tänkte att jag skulle sluta den här vloggen. För att nu, som ni märker, alltså, jag är så himla glad när vi får främmande. För att alltså, det är den enda chansen för mig att träffa folk. För att jag tar ju mig ingenstans. Så att jag uppskattar verkligen när folk kommer hit och hänger med oss. Och då vill jag verkligen vara med dem. Och därför glömmer jag bort att vlogga. Så därför har jag inte vloggat så mycket. Och jag kommer inte vlogga någonting nu när mamma och pappa kommer heller. Så att jag avslutar. Och för att jag vill ju egentligen bara att ni skulle få följa med på ultraljudet. Och höra hur det gick med det och sådär. Sen har jag funderat på om jag inte ska vlogga alls, för att jag känner så här, jag blir verkligen inte nöjd med de här vloggarna som jag lägger upp nu när jag bara ligger på soffan. Jag funderar på om jag ska skippa vloggar och göra andra videos, alltså frågestundsvideos, storytimes och sånt där tills jag kan göra vloggar på riktigt igen. Alltså min plan är ju att jag ska göra, alltså verkligen lägga ner tid på vloggarna och göra liksom mysiga klipp och liksom lägga ner mycket, mycket, mycket mer tid på en och samma vlogg. Och
fortsätta med de här veckovloggarna men liksom lägga ner mer tid på dem än vad jag gjort. Och just nu känner jag att jag verkligen inte kan det eftersom att jag själv inte kan gå ut och filma. Och jag kan bara filma när jag sitter still någonstans, vilket inte blir så himla spännande. Så att, kan inte ni säga vad ni tycker? Ska jag fortsätta med dem även fast det är så här? Eller ska jag bara liksom satsa på andra videos så länge? Jag vill bara inte att ni ska känna att det blir bara tråkigare och tråkigare och tråkigare och att ni sen slutar följa mig. Och sen så, ja, ni förstår nog vad jag menar. Så ni får jättegärna säga till vad ni tycker bland kommentarerna här under. Och gillar ni den här videon och gillar ni liksom mina vloggar så får ni väl tumma upp den här videon. Så ni är jättesnälla. Tack för att ni tittar den här gången i alla fall. Och så ses vi snart igen på något vis. Hejdå. Thank you.